Lars Roxén heter jag som sagt och är till vardags är jag narkosläkare nere i Örnsköldsvik. Söver folk och jobbar på intensiven. Och sen så är jag också ordförande i Ångermanlands läkarförening och har ett fackligt engagemang på det sättet. Och då kan man ju fråga över vilka är problemen med, som vi försöker ordna med en ny organisationslösning. Och då gjorde vi en skrift från läkarföreningen i våras. Där vi började diskutera liksom, ja, men vad är det för problem vi ska försöka ordna? Och vilka utmaningarna är vi ska bemöta? Och då försökte vi beskriva det så här. Att det finns liksom sex olika områden som behöver korrigera eller som behöver arbeta med. Och som första punkt då, så har vi sagt oss en annan punkt som vi inte riktigt har pratat om, men samtidig specialisering och generalisering, att samtidigt som vi behöver specialisera, det vill säga vi behöver koncentrera till exempel cancervården till vissa sjukhus. Vi behöver ha koncentration av neurokirurgi uppe i Umeå. Barnintensivvård kanske ska vara Stockholm. Och hjärtvård kanske ska vara Göteborg. Och så. Det är specialisering och koncentration. Samtidigt så behöver vi fundera över generalisering. För de flesta patienterna, de finns ute i primärvården. Vi måste samtidigt som vi koncentrerar och centraliserar vissa delar av vården, så behöver vi generalisera och trycka ut mycket av kompetens och resurserna ut i organisationen så att den finns på plats där patienterna är. Och det är en avvägning. Det är inte helt lätt. Därför vi brottar så mycket med de problemen. Och sen har jag pratat mycket om komplexa patienter som jag tycker att det är viktigt att vi fokuserar på. För det är där som vården behöver arbeta som mest. Sen så är det en utmaning med kunskapsstyrning. Det vill säga att alla ska få samma vård var man än är i landet. Det ska finnas behandlingsriktlinjer som är tydliga, som vi ska följa. Det ska vara samma höga standard på den vetenskap som ligger bakom att man får en viss blodtrycksmedicin i Ramsele och en annan eller och samma på Östermalm i Stockholm. Det ska vara samma grundläggande vetenskap som ligger bakom varför vi behandlar på olika sätt. Och det där måste liksom ut på ett strukturerat sätt genom hela vårdorganisationen, och det är en utmaning med det. Sen har vi ytterligare en utmaning med lokalt ledarskap. Nämligen att man måste ha ett mandat att faktiskt kunna besluta saker ute i organisationen. Det kan man inte bara göra på hur som helst, utan och man kan inte göra det på avstånd. Man kan inte sitta i Stockholm och bestämma hur vi ska göra det här uppe i Björna. Det går inte, för de har inte varit här. Idag sitter de i Sundsvall och bestämmer hur man ska göra i Björna. Så är det. Men inte ens på det avståndet kan man liksom förstå hur man ska göra, utan man måste vara långt ute i organisationen och mandatet måste finnas lokalt, liksom långt ute. Och vi måste ha tydliga ledare som faktiskt kan driva igenom de här förändringarna. Och sen nästa då, det är kompetensförsörjning, och då börjar vi prata om de här stafettläkarna till exempel och stafettsköterskorna, som är nu en alldeles för hög kostnad i regionen, och det beror på att man har inte rekryterat, man har inte skött sin kompetensförsörjning under de senaste decennierna på ett sätt som är försvarbart. Det är därför vi har 50% vakanser på primärvårdsläkare till exempel. Man måste utbilda mer, man måste fylla på underifrån hela tiden, och det där är en stor utmaning att få ner de kostnaderna. Sen måste arbetsgivaren göra att det är attraktivt att arbeta i regionen också. Arbetsmiljö och utbildning, det är väldigt, väldigt viktigt att arbeta med.
Och då kan vi börja arbeta, då kan vi försöka hitta en lösning på det här med stafettkostnaden. Nu i år verkar de kosta 500 miljoner med stafetterna. Helt galna summa. Men sen har vi också till slut samarbete i regionen. Och det har inte varit helt okomplicerat. Vi måste börja arbeta tillsammans. Vi kan inte hålla på och stångas på det här sättet, för då hittar vi inga lösningar. Och det får inte vara så att man ställer olika delar av regionen mot varandra så att alla hamnar på hälarna och bara bromsar. Utan vi måste arbeta tillsammans och hitta en gemensam lösning och hitta en gemensam vart ska vi någonstans och börja dra i samma riktning. Först då kan vi komma över alla de här problemen som är. Och där är vi inte länge ännu. Det kommer att dröja innan vi kommer dit, tror jag.